Vuoden 2013 uuden musiikin kilpailun voittaja ja Suomen Euroviisu-edustaja on Krista Siegfried! Krista Siegfried planerar redan sin charmoffensiv. Suomen Euroviisu-edustaja on valittu. Onneksi olkoon, Krista! Den 9 februari vann hon tävlingen för ny musik, UMK. Nu vill hon bara en sak, och det är att vinna Eurovision Schlagerfestivalen i Malmö i maj. Välkommen med till Marry Me Europe, serien om Kristas förberedelser inför Eurovisionen. Den första delen har jag äran att presentera några personer som varit med då Kristin Siegfrieds växte upp i den lilla staden Kaskö. Perus Krista är ju nog att hon är såhär, woohoo! Ska vi ändra namn på kung Gustav Salé till Krista Salé? Någon kan ju säga att man ska behöva pusha på barnen, att det, som, det kommer inte se för. Jag brukar säga att jag har nog nästan fått bromsa. Marry me baby, jump, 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 ding, dong. Krista var inte så stor, ganska liten, under 3 kilo när du föddes, så hon kom som galant i världen. Ja. Galant. Hon är ju nog en grym tävlingsmänniska. Så här att hon, och då hon gick upp på bommen och skulle tävla i bom, så bestämde hon sig för att jag faller inte. Eller vet du, så här att som vissa bara har en sån där grym drift att vinna och vara bäst. Man såg nog jättetidigt att Krista var musikalisk, för att just med det där att takten, och när det kom no musik i tv och radio, så började nog takten gå. Och så det märkte man nog riktigt tidigt. Det var första gången jag sjöng i en sal som med uppmickad mikrofon, så att det hördes i högtalarna när jag sjöng, och då var jag helt sådär att wow. Det här är det tuffaste jag någonsin. Du vet att då man hör sin egen röst i högtalare första gången. Lille katt, lille söte katten. Vet du att... Ja, nu ska vi se. Vet du att... Vet du att... Så då blir det nog full pådrag. Ja. Här i kabinettet, och säkert kommer vi till någon sån här Krista drink eller någonting. Men är det... Se, där är det. Där. Nej, nu får den. Kaskisten pahin pelko toteutui, tehdas lakkautetaan. När ortens största arbetsgivare, skogskoncernen Metsäbotnia, la ner sin fabrik, sköt arbetslösheten i höjden. Efter 4 år av gråa dagar och ledsamma miner har Kaskö äntligen vunnit på lotto. Eller ja, Krista har vunnit en sångtävling. Staden är i alla fall glad och tar ut det bästa av hennes vinst. Om vi säger på det sättet att Krista och hennes vinst, så är ju den bästa lottovinst som vi kan få till Kaskö stad. Eftersom att vi har ju inte ekonomiska möjligheter till exempel att satsa på reklam för staden för att få hit turister på det sättet. Här har vi fått gratis reklam nu på alla sätt, och det är säkert den bästa reklam som vi aldrig skulle ha råd att betala själv. Så det betyder oerhört. Thank you.
idag på Blarska gården var det ju jättemånga pappas goda vänner som var där. Vi började ju till och med prata om pappa direkt och vi var där, vet du. Att liksom, och att han skulle borde ha varit här nu. När Krista var tonåring råkade familjen ut för många sorger. Under en kort tid dog pappa, muffa och faffa. Sen blev mamma sjuk och var intagen på sjukhus i nästan ett år. Ja, men nu har ju allt, vet du, att okej, okay, it kan ju säga att det här, att det som har hänt har varit liksom värt någonting. Jag tycker fortfarande att det är som att det var för eländigt då, att vi har mistat för många nära och kära på alldeles för kort tid och att du var sjuk och sådär, men att nu har du ändå format en som människa, vet du. Man kan ju inte få det ogjort. Nej. Men klart jag ändå önskar att det inte skulle ha hänt. Nej. Klart jag önskar, om jag skulle få välja, klart jag skulle önska att det aldrig skulle ha hänt någonting av det där. Då var det så eländigt. Ja. Men att nu är det liksom, nu är det ju bra att se på mamma, yeah. Så. Men mamma är ju så power woman, vet du. Nu är det ju så. Nå ja. Tack för allt stöd och jag är jätteglad. För jag har verkligen känt av att ni alla har hållit på mig. Hon har kommit dit på egna ben ganska långt. Det är klart att hon alltid haft bra människor runt sig. Men hon har ändå nog fått den här segern på grund av det att hon är bra och att hon har jobbat jättehårt. För jag är helt övertygad om att när Krista kommer till Malmö och hon rör sig där bland pressen, så kommer alla att få veta att hon är från Finland. Det är nog 100% säkert. Och kanske dessutom att hon är från Kask. Det här var första delen av Marry Me Europe, en serie om Krista Siegfrieds väg till Eurovisionen. Nästa vecka är vi tillbaka igen. Det kan du inte missa.